70 kilo. Vi har junior det här också. Och vi har i den blåa ringhörna från Lycksele Muay Thai, Noah Degerman!
snyggt Noah! Bra Noah! Oj, han greppar ju, jag vet inte. Han greppar ju uppe igen. För att göra Mike Tyson. Stanna kvar. Han greppar ben så han alltid bara trycka ner det. Och så brukar jag hoppa runt hacken och bara trycka ner det. Men man ska aldrig försöka backa därifrån. För då kan de falla. Du ska komma så nära som möjligt. Kom igen Noah! Kom igen! Kom igen Noah! Kom igen nu då, ta det lugnt! Där ja! Ja, bra!
mamma den nu, 22. Jag hade 15 när jag började. Jag fick ju clinch ändå vad det Så ser det ut. Jajamän. Då stänger jag av den här.